Välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig, Basse, ifrån Öppet husgruppen. Vi slutade senast med att kung Death höll på att vänta lite för att hans armé skulle bli återställd efter ett misslyckat vinterkrig i Finland. Jag kan säga också att sedan sist så har jag laddat hem lite DLCs för ni kommer inte, jag kan ju inte en save som redan är pågående så att säga, men ja, det kan jag, det är det jag ska visa, men jag kan inte lägga till alla DLCs, men jag kan lägga till saker som porträtt som ni kan se här på King Death, så ser han annorlunda ut nu. Jag har lagt till Norse Portrait Pack så att de nordiska karaktärerna i spelet får lite, ja, snyggare design. Och så har jag även lagt till en Customization Pack DLC som att jag kan till exempel förändra min nuvarande karaktärs utseende. Ja, varför inte en elegant mustasch? Och lite sådär, klippa honom långhårigare. Sådär, King Death, den mustaschprydde. Ett hemskt tillnamn. Han är ju för övrigt då deprimerad och sjuk. Och kanske inte kommer leva så väldigt länge till. Och då får vi problem för vår avtagare här är bara 5 år gammal. Ja. Det är ett elände. Men nu är militären snart helt återställd. Så då kan man ju överväga om man ska förklara krig kanske. Då har vi Somensko. Det är många som är det. Däremot är det inte så många som är... Jo, de är också Somensko. Men någon annan form av... Och där är de helt egna. Han är dock inte något annat. Somensko. Somensko. Men först ska vi låta de här penaltyn för att vi har haft våra vasall-levis igång försvinna. Får vi se om King Death återhämtar sig från den här sjukdomen. King Death förut, han borde ju haft, inser jag nu, en son som heter Mort, givetvis. Även om det är en adoptiv son så... Eller nej, det är du inte heller, det är ju, nu är jag helt förvirrad. Det är ju hans svärson som heter Mort, så han får inte alls ha. It's now known as the Magnanimous. Okej, det var inte den mustaschprydde. By bribing, cajoling, extorting, lose prestige and gold, men då kan jag få poyonma. Strong claim. Bara för då kan jag min anfalla honom. Nähä. Hans liege. Press all claims. Sen. Och det är inte ett... Holy War, vilket innebär att hans trosfränder inte kommer att rycka in, visst inte på automatik. Så nu skulle jag kunna pressa de här claimen faktiskt. Vi gör så. Kriget is! Jag har väl inga allierade att tala om, eller? Ja, jag har mina egna vasaller som allierade. Det är ju trevligt, men... till den här armén här. Får samlas på Åland. Vi ser hur mycket han har att komma med. En del. Sen har vi en penalty för att korsa vatten och floder. Och det här får man ju kalla att man verkligen korsar ett vatten. Ska vi se om de kan... komma över vatten någon gång. Frågan är om jag ska ta upp mina... Mina
vasaller också kanske. Och inte ni, för ni blir jävslarna direkt. Du har väldigt mycket trupper. Ni är mörre. Åh! Excuse moi, men allt det här körs live och vi redigerar ingenting. Mest för att jag har dåka. Du kan också gå över dit faktiskt. Han har 2800 man, snart 3500-ish. Ah, oh, my illness has passed. Jag leder den här armén själv, det är kanske lite riskfyllt. Har vi någon? Mycket kan man säga om King Death, men han är inte speciellt modig, eller? Mm, nej. Jo, det är han. Attans! Då ska han leda denna trupp själv. Annars så spelar jag ju inte in karaktär. Det är den gamla rollspelaren i mig här som... Nu slår vi till. Va? Hoppar han i en båt? Ja. Får vi se var han landstiger någonstans. Där! Okej. Det var ju också en fint. Attrition. Ja, det slaget förlorade vi ju. Men nu kanske... Ja, jo, det här går nog vägen. Fast det kostar mycket trupper. Men det är mina vasallers trupper, så... Pekko Mäkelä was captured. Vem är du då? Ingen aning. Sörmland flyr du till. Vi förföljer dig dit. 50% war score. Vi måste kunna dela upp. Det kanske blir för lite, men då i sig får siege. ...61% war score. Han ger sig tillbaka till Uppland och vi följer efter. ...73% war score. Får nog dela upp den här med någon fall och ta en rövare. De här provinserna kan inte riktigt sustaina så många män samtidigt, fast det är mitt i sommaren. Det är inte som att vi anfaller Finland mitt i vintern. Norrländska revolten här, jag får väl se om jag kan göra någonting åt den. Ah, min arvinge ska utbildas. Needs educating. Ja, just det, jag är upptagen. Jag har redan två, mina andra två söner. Ja, du är ju längst ifrån tronen och jag för mig att jag tänkte att jag skulle göra dig till ett as.
Så du skulle kunna bli utbildad av någon som är ett as. Nu ska vi se. Någon som har dåliga traits. Slothful, ambitious. Det är jätteilla. Gluttonous, cynical, lustful, honest, paranoid. Greedy, proud, ambitious, patient, trusting, Midas touched. Vi har någon som är här. Jag vill att han ska bli ambitiös också så att han ställer till problem. Det är bara roligt. Okej. Och då ska vi educata. Och arvingen själv. Se om det blir någon ordning på honom. Sieging, sieging, besieging. Där gick han och dog, tror jag. Här, du får vara lärare åt min son. Okej. Han är så hemsk, min son, så att hans lärare dog omedelbart. Intricate webweaver och ambitious kan ju vara en intressant kombination. 100% war score. Thank you. Så där ja. Vad sa ni nu då? Duchy of Finland. Wrong type of holding. Ah, det här är en tribe. Upgrade to Castle måste det vara en katolsk region. Och det är inte... Skulle kunna skicka min... Du är i Nyland just nu. Kan åka dit istället och fixa. Och du, min kära Chancellor, behöver inte söka Fabricated Claim där längre. Du kan försöka göra det på... Käkkisalmi istället. Österbotten är min personal holding. De andra är fortfarande vasaller. Eller de här, han här gillar mig ju inte. Av många skäl. Jag usurpade hans titel bland annat. Säga infidel och så vidare. Kommentera. Hej. Skit i det då. Men det här är min egen holding och den behöver jag göra katolsk så fort som möjligt så jag kan göra om det här till någon form av riktigt grevskap istället för hövdingskap. Vi kan göra någonting åt det där? Nej, det kan vi inte. Spänner vi den också då? Så, har vi expanderat vårt rike en aning. Härliga tider. Founded Independence Faction. Det är klart du har.
Too many held duchies. Foreign conqueror desires the Duchy of Finland. Wrong government type. Too many duchies kommer alla tycka att jag har nu. Det är en penalty jag kommer få från alla håll. Too many held duchies. Jag har tre. Uppland, Västergötland och Finland. Det är frågan om man skulle av... Jo, det kommer nog avyttra Finland i för sig. Österbotten också. Jag har ju söner som behöver titlar. Woods stood against where? The farmers against the courtiers about damage caused to the farmer's house by cow owned by the courtier. My friend, the farmer is obviously lying. Klart att bonden ljuger. Was not happy with my decision. Did you really wish to pay for the reparations? Despises justice. King Death's opinion. Prinsessan blir arg på honom för att hon uppenbarligen avskyr rättvisa för att hon är arbitrary. Och jag börjar avsky henne för att hon är en idiot. Princess Euphemia the Unfaithful. Gift med min brorson. Eller systerson. Ja. Hon är uppenbarligen dum i huvudet. Jaha, nu har min court chaplain gått och dött. Du ska kommentera folk här i Österbotten. Ja, visst. I det här customization packet förresten, den DLC:n, så kan man, tror jag, även just det, man kan döpa om titlar och områden. Så jag skulle kunna döpa om hela Sverige till något roligt. Fniss, fniss. Tänker jag inte göra. Uasals claim on Norland. Nej, jag tänker spara lite pengar nu. Vem är du, Uasal? Courtier. Ja, men du är ju min ett. Du är en av de här eländska ättlingarna, fast du är svensk. Men det är din bror du gör upp emot på något vis. För att någon som heter Beata tycker det. Ja. Norrland har varit rätt intressant hittills. Diverse galningar och irländare. Kanske redundant som någon sa. En sak jag inte gillar är att jag har så få allierade. Du är ju dansk. Jag behöver lite bättre allierade. Jag har ingenting att gifta bort just nu. Eller? Jag borde ha en massa syskonbarn som... De som jag inte har dött eller inte har... Ja, det var hon, ja.
Du är ogift. 36 år och ogift. Right to court. Nej. Arrange marriage. Nej. Min vän Skjalg vill gifta sig. Har vi någon lämplig? Hur gammal är du? Du är 24. Något jag kan få ut en allians av, verkar inte så. Find you someone nice. Grym och ambitiös. Nej. Gluttonous, greedy, honest. Ja. Quick. Charitable, brave, ambitious, humble. Those claims to know och så vidare. Ja, varför inte? Bara gift dig. Varsågod. Oj, de var ganska många också. Kekki-salmi. My wife, Greth, was captivated by the grace and strength of the hunting birds and begged me for a bird. Will a buzzard do? Delighted. Buzzard. Varsågod. Stod det 3 guld från mig. Duchess Oasal the Usurpers usurped the title Duchy of Norland from Count Mershad of Lapland. Så nu är hon hertiginna och har fängslat sin egen bror. Okej. Can inte declare war if we have raised any army levies. Ah, ja. Jag vill inte spendera pengar på att bygga ut det här fort för jag kan konvertera det till ett slott. Alternativt kan jag ju alltid ge det till någon annan. Åh, det var dyrt. Use it! Ja, då är det dags igen. Krig, krig, krig. Twists and turns of Rinswood tongue and the white lies he used to make friends is making my head spin. Han är ärlig. Ska flytta vår chancellor också. Så för övrigt gör ett bra jobb. Det gick snabbt att få ett claim på den provinsen. Här skivs upp ett... Åh, nu kommer Livland också. Blandas in i den här konflikten.
inte är fan av ju meddling in my business. My son, Red Curly, practically lives in the kitchen still, the glutton. Talk to him about moderation. Temperate. A bra trait. Salvolax. Följ dig dit. Oj, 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 här dödde truppen fullt. Frysa ihjäl, det är så kallt, stackars barn! What? Jaha, Visby? Men det är ingen där, vad jag kan se. Väg dit. Det gick fort. Ja, kul för dem. Reinforcements. Besieging, besieging. Kekisalmi. Ja, nu kan ni redan sticka på Gotland nu vill. Vad gör att om ni törs? Kom det någon jävla dåre. Österbotten här. Jag var inte så jävla sugna på plötsligt. Är ni den? Var fan ligger är ni den? Där. If Rincewind is nowhere to be seen, you can always find him in the courtyard playing with his swords and practicing sword fighting with older men. Duke Astral Baslogan has provided me with proof that you chatted of small ones been viciously slandering me. Why you do this shit deal?
stays out of all factions. Keep this information to myself. What am I for some war score? Nu har jag dock då även Kexholm som det heter på svenska. Som en personlig, den är min, den, det grejskapet. Personal holding. Och då är jag över min domain size limit. Och jag kommer inte kunna ge bort någonting till mina söner för de 5 år. Men jag får nog stå ut helt enkelt. Det är en del grejer här som är lite dåliga. Typ att wrong type of holding. 2 stycken nu, både Kex och Västerbotten. De 2 ska jag ge bort. History is a subject that has always fascinated you, and you have spent the last few weeks studying the campaigns of Alexander the Great. There are many lessons to be learned from his conquest in the East. I should devote more time to studying this. Get the student a strategy, giving the following effects. Marshall +1. Trevligt. Prince Rickles impulse seems to have to tell right from wrong. How about a pat on the head? It's the strap for him! Han är fortfarande deprimerad, min kung. Trots alla framgångar i dessa krig. Du tillhör inget grevskap alls. Och du tillhör egentligen Karelien. Okej. Okay. Behöver ta någon till för att kunna bilda nytt. Hettidum med det. Ah, du har släppt din lillebror i fängelset nu. Du har ju ställt. Duchess. Hon gillar mig en del. Domain to be, go to min hel duchy står ju nere då. Så är en envious dessutom. Men du kanske vill gifta dig med någon. Kan jag inte invita henne till court? Nej, det kan jag inte. Ja, ja. Kan jag inte så kan jag inte. Vad har hon för grevskap förresten? Hon har Lappland. That's it. Systerson här har ju då tydligen ärvt Nyland och han är dessutom pappa till hertiginnan i Norrland. Oj då. Han gillar mig verkligen inte, men han är bra på att slåss. Det är en livsfarlig kombination möjligtvis för en häskare. Åh, Österbotten revolterar. Jag har tagit det här, mina kära vasaller. De har tagit 31 guld för mig.
Det här Österbotten är inte bra, alltså. Det är svagt och det ligger långt ute i kanten från... Alltså utkanten av riket. Det är svårt att ta sig dit i tid. Too cold justice no longer garner Prince Death. Nähä. Died after period of illness. Och nu är hans son då. Istället ny hertig i Östergötland. Då behöver jag en ny chancellor. Och då min tänkta onda son här ska... ska ha en ny mentor. Cynisk, slothful, ambitious, greedy. Why not? Do your worst. Getting pretty tired of your shit. Bishop Lars Uppsala being captured and killed by peasant rebels. Du är bra på att ta död på dina mentorer. Dementorer. Ja, hur som helst. Ja, då behöver vi någon ny då. Just, ambitious, gluttonous, slothful. Ja. Så länge du överlever då. Det bär mig emot, men jag kanske måste göra någonting. Nej, det är för dyrt. Jag skulle kunna sätta min... Hur är det med revoltrisken här nu? Det finns på sina håll, men nu är den i alla fall mindre i Österbotten. Danmark nu då. Defending against King Ogmund Norge, Danish excommunication war. King Ogmund of Norge versus King Christian the Cruel. Attackers King Ogmund of Norge, Cormac of Argelia, Walesare tror jag. Skottar lite Walesare och Norge mot Danmark. Låt mig gissa att det är den danska kungen som är excommunicated, ja. Excluded from the church. Den grymme. This is most unfortunate you should happen to hold a title that should be rightfully mine. Jag tänker inte ge dig hertigdömet Finland. The son priestly colors always has his nose in scripture, so I spend all this time among the priests. I will not raise a zealot. Danske kungen. Crusade for Hungary fails. Black day. Ja,
min månadsinkomst sjunkit lite grann. Jag tror att det påverkas dels av domain too big och att jag har en wrong holding också. Alltså du ska... It's a lot of plots. Vill du också ha Finland? Får du inte. Du kan inte ens belägra ordentligt så jag tänker... Whoops! You have a new heir. If you die, character dies. Now we play as Prince Winswin of Sweden. Peace be with you. I've been appointed as your regent. You Kettle the usurper, han som pratade skit om min far då, eftersom jag... King Death has passed over to Christ at age 32. He died of depression. Long live King Ridcully. Jag är alltså... spelar nu som en ny karaktär. Oh boy. Tio år gammal. Oh boy. Ja, ja. Three children like guardian. Dangerous factions, independence. Chief of Finland Savlax och Satakunta. In prison, nope. Nope. Ja, barnen då först, sen utbilda mig själv. Nu ska det vara någon vettig här. Som gärna får ha bra stewardship eller diplomati. Midas touched, men ja, nah, ja. Kind, cynical, gregarious, temperate. Ja. Det är ingen som är klockren här om man säger så. Du har ju många bra traits, du har någon dålig också. Men det är ett geni med, så du får bli det. Nej, det var inte jag. Det här är ju... Nej, det är mina arvingar, det var jag. Nu är jag förvirrad. Ja, det blir bra. Kinsmän bryr mig inte. Det blir bra. Dangerous faction. Nu har jag lyckligtvis en del pengar så jag skulle kunna... Det kommer inte hjälpa så mycket. Bättre att spara pengar än att köpa legoknäckta i så fall tror jag. Count Ragnar Tavas till hus, siktsförbud inte Dutch of Finland. Ja. End your plot. No? Okay, in prison. End your plotting. Och du är ambitiös också. Oj, oj, oj.
Jag tror inte jag kan hålla fast vid det här längre. Jag tror jag måste ge bort Österbotten och hertigdömet Finland till någon. Och det kommer inte bli du, Ukko. Har jag någon kinsman? Vad är du för något? Execute. Har jag någon i min kort som är vettig? Bo. Och du har barn och du är kusin. Här är du kusin. Vad säger du om att få Österbotten? Och varför inte ta hela hertigdömet Finland också? Så är det inte mitt problem längre. Så. Ibland får man ge upp lite för att vinna mer, kanske, på sikt. Jaha, kung Death dog väldigt tidigt. Kom det en ny faction? Nej, det gjorde det inte alls. Kexholm. Ja, nu blir det inbördeskrig. Jesus. Kexholm har jag också som är lite... Ja, med Grandmaster Philip. Han har köpt dig och knäckt dig helt enkelt. Oj. Oj, oj, oj. Och truppen fick ihop. Där bygger vi en weaponsmith av okänd anledning. Jag skulle skicka dig till Kexholm egentligen. Jag kan inte flytta på det förrän i september. Just det, jag har ju en... Train troops, goddammit. Kan få studera lite teknologi på annan ort. Nej, förresten. Det är bättre att du är... och skimar på hemmaplan så man vet om det kommer någon plott. I really wonder what heathens are. Maybe Kjetil tycker som slatter knows. Everything frustrates me. I've gained the wrath trait. Okej, nu har han ilska av sig också. Your former regent has been bested in single combat. The duels victor Ducatus Warland has taken his place. The main too big? Ah, min nya regent är mycket mer klant då, ja. Han var däremot väldigt kompetent, han är ju ett geni trots allt. Dangerous factions, elective succession in Sweden. Valkungadöme är jag inte så intresserad av faktiskt.
Här måste man nog muta någon. Ja, jag vet att min domain är too big. Ah, jag får inte skicka gåva till dig heller. Jag måste prova som min regent. Ah! Domain size. Jag kanske måste ge upp även Kexholm då för att folk ska bli glada på mig. Sen har jag ju ett baronskap också jag skulle kunna ge bort. Min fars gamla vän. Du kan få Kexholm faktiskt. Så har vi löst det bekymret. Vi måste få flyga en smäll lite grann. Och du gillar ju mig en del ändå. Ses som en hederstitel. High Almoner till exempel. Please leave the faction now. No. Have an honorary title, Keeper of the Swans. Please. Praise. Ah, du är fängslad. Djupbo av Finland har fängslat dig. Kom igen nu, Bosse. Been released? Det var väl dumt. Ah, konverterade. Det kommer nog lätta saker och ting framöver. Ja. 11 år. Ung. Smallpox. Dangerous faction. Elective succession. Du är ju deprimerad och infirm. Du kommer inte vara med oss så länge till. Så det är jag inte orolig för. My spymaster? Min spymaster håller på att jävlas med mig. The size the county of Västmanland. You can't have it. Sluta med, du är jättegammal. Vill du ha en honorary title kanske? Jag hoppas han får bra traits, den här unge Ridcully. Vi bara väntar nu. Låt oss ta en titt hur det ser ut i världen i övrigt. Har det hänt någonting speciellt sen sist?
England är fortfarande, England äter upp Frankrike norrifrån faktiskt. Aquitaine har vi här, som håller på att ätas upp av Holy Roman Empire. Castile är stabilt, Aragon, Navarras utval, lite illa ute. Romerska imperiet har slukat Polen, ser det ut som. Kroatien har expanderat, tror jag. Sicilien också. Bysantin håller ihop. Ja, här borta vete fan. Man kan säga att vinnarna hittills är ju England och Holy Roman Empire. Och Kroatien relativt sett. Krim också. Turnu. Här är lite lapptäcke. Oops. No longer Guardian. Died of depression, det var så deformerande att vara det. Så. Nu är elective succession upp i 115%. Henrik Holmgesson claims he will be the better spy master than Duke Astaden. Petition that he should give him the title of spy master of Sweden. Ja, du är bättre. Men jag vill inte reta upp Duke Astrad i det här läget genom att sparka honom från mitt council. Chancellor. Improve diplomatic relations. Ja, gärna det. Gärna med hertiginnan i Norrland. Och jag, min arvinge behöver. Han är nu ambitiös och stolt och var inte du som skulle bli ett as? Var det du som skulle bli ett as? Du är sjuk dessutom. Skit i vad du har för stats, det hjälper din åsikt om mig. Det är att du tycker bättre om mig. Ah, min äldsta bror ja. Prince Death of Sweden is now legal age. He became a naive appeaser. Och Prince Winswind of Sweden is now he became a elusive shadow. Unmarried heir. Kan vi få någon vettig allians någonstans? Du är för ung. Du är också lite för ung. Du är quick. Det är en bra, häftig trait, men du är... Nej. Då blir den danska prinsessan då. Och Prince Death, den förrädiske. En riktig klant blev du.
gifta bort dig någonstans långt bort helst. En baronessa någonstans. Jag vill ju ha en allians med Romerska imperiet, men det finns ju ingen sån förutom hon, och hon är alldeles för ung. Så... den här baronessan får det bli. Sen när hon blir mindre så kommer du att flytta ifrån. I'm sure Count Bengt is not a heretic. Det sjönk lite i alla fall. Varför är du ens med i den där factionen? Du gillar ju mig. Titel kanske? Master of the Horse. Och nu de här igen. Sluta plundra. People are naive fools, oh goody. Laughing, dancing and nodding like puppets to the false tune played by priest number. Charlatans all. It's all pointless. Cynical. The priest bore me to tears with a sermon, then told my guardian about my cynicism. He tried beating it out of me. It worked. Okay, I ain't längre cynisk. Kingdom of Denmark. Nej, jag är inte intresserad av att gå i krig mot Danmark just nu. Money has been disappearing from my from the treasury. I suspect my regent, Mayor Olaf. But there's no proof. I hate regencies. Kan inte gå till frisören, han är för ung. Bli myndig snart någon gång då. Jag fattar inte varför han är med i den här factionen. Han är ett stort fan. Stort fan. Oh, he's gonna suck. Oops. You Kettle usurp is no longer guardian of King Curly of Sweden. För att han dog, died a maimed cripple. Duke Östen av Småland has inherited. Han är också ett geni, precis som sin far. Väldigt bra intrig.
Steward. Du är väldigt bra. Collect taxes, please. Jag behöver en ny guardian. Hennes namn är bara stewardship då. Niklas, mayor of Sigtuna. Shy är inte jättebra. Paranoid, cruel, gregarious, temperate. Ja, fast det är bättre än att vara shy. Most people have good hearts. A stranger is just a friend I have yet to meet. Oh, kind. Others have things that I should have been given. I've gained the envious trait. Levy enforcement rate ökar. Så nu är han kind, temperate, wrath och envious. Men han blev inte kind. Okej. Assassins scatter. Ha ha ha. Fuck off. Stupid assassins. Österbotten. Borde behöva verkligen göra någonting åt ditt fort där. Ja, gift dig och försvinn. Left my court. Han är nu... Barcelona någonstans. Och tryckte avstånd från tonen. I hate Latin, I hate history and I won't do my homework. I'll just take a nap instead. Slothful, wheat trait. Betrothed, can marry, Denmark. Prestige. Du är sjuk. Detta tror dock innebär att jag har en allierad i Danmark, ja. Nu har den faction blivit stor igen. Countess, Count, Duke. Leash is slothful och envious, det gillar han inte. Leech is slothful. Oh, det jag sa inte är en skit-trait.
Vi är nu 15 år gamla. Blir myndiga om bara ett par månader. Jag tänker inte fängsla Bo. Ja, förlämpat biskopen. Min chansel har åkt till Norrland och förlämpat biskopen. Så jag vet inte vad hette innan i alla fall. The faction har minskat lite. Tack och lov. The regency has ended. He became a Midas touched. Good! Det är bra för the main limit. Nu är jag under den. Så ser han ut. Hungrig Kali. Slothful, envious och wrath. Det är framförallt slothful som är problem här. Han har en horribel diplomati. Riktigt, riktigt usel. Och han har en riktigt bra stewardship. Pick an ambition. Eller vet ni vad? Det blir någonting för nästa video. Så när vi kommer tillbaka nästa gång så ska vi ta itu med den nya kungens alla viktiga inledande affärer. Och till dess, ha det så bra. Kolla gärna in våra andra videos på Öppet Husgruppens YouTube. Så syns vi nästa gång. Hej då!